Hallå mina vänner, så att det är fett bra med er. Med mig är det så bra och idag är jag glad alltså. Idag är vi enkligen här då. Det är GTA för första gången på alltså alldeles för länge. Och det är dags alltså. Oh my god, det har tagit så lång tid att få till det här alltså. Jag har skjutit upp på det, jag har inte haft tid, jag har varit borta. Men idag är det dags alltså. Idag är det dags för oss att köta K.O. Preco-heisten. Första gången med Freddan alltså. Och det här kommer bli spännande. Det kommer bli absolut spännande. Och jag är lite nyfiken på hur allt det här kommer gå. Det är K.O. Preco Heist vi ska köta idag. Första gången, vi är level 40. I don't know. Det här kan, fet båt är borta. Det här kan verkligen gå hur som helst. Men jag är riktigt glad. För det är första gången vi kör GTA på som sagt för länge. Och det är alltså, ni vet, ursäkter, allt det där. Men jag vet inte, jag känner ändå rätt okej ursäkter. Jag har haft jättemycket på senaste. Och så här, varje gång jag typ lirat så här GTA, varje gång jag har lirat in en video så har det varit så här, hinner jag spela in 3 timmar GTA? Någon som kör vår bil? Men, hallå? Det där är min bil! Nej, vadå? Vart är... Jaha, okej. Det är så här, varje gång jag kört spelat in en video så var det så här, hinner jag lira 3 timmar GTA? Och ofta så jag svarar på den frågan vart nej, vilket har varit fett sad. För så här, jag är taggad på det, men det har varit så mycket grejer på senaste. Alltså, jag har varit utomlands, hämtat hem Alfan, jag har varit på roadtrip med Xbox och husbilen. Ej, vad synkat. Wow, vad sjukt det ser ut. Så att det har varit fullt ös alltså, men väldigt kul saker. Kan vi empty personal vehicle och sen request personal vehicle eller? Okej, den är not empty, det är någon sådär. Alltså, I don't know, jag vet inte, det bara, förhoppningsvis hade inte han 5 stjärnor när vi är ute i skogen när vi tar tillbaka bilen. Det är det värsta. Det är en grej, jag vet inte, jag har gjort det några gånger förut. Låtsas som att jag inte sagt det för jag skäms. Men såhär, om ni ger någon typ er Mark II oppressor, eller om ni ger någon typ er helikopter eller något sånt, och de flyger iväg i den, och ni sen väljer att trycka empty personal vehicle eller så access personal vehicle på no one, de kommer ju legit bara ramla ut ur helikoptern. Alltså det är liksom, det är allt som kommer ske. Och ifall de är högt upp så ramlar ut till en rätt så säker GTA-död liksom. Så att det är det då, det är, jag har gjort det några gånger, jag skäms över när jag tänker tillbaka på det. Så jag får bara hoppas att snubben som lånade vår bil nu inte var ute med typ 5 stjärnor och chillade uppe vid liksom något random ställe och sen får en notis om att han blivit kickad från den bilen han sitter i. Det har varit August Deluxe alltså. Okej, vi är på väg till kasinot för typ en av de sista prepsen vi behöver göra. Vi ska sno en Kosatka ska vi göra och så ska vi göra sista prepsen här. Efter det så är det dags för heisen. Vi har en liten bounty, jag vet inte ifall vi kan... Har vi... Alltså, syns det att jag inte spelat GTA på ett tag, eller? Okej, nej, det är inte jag. 10 av 10. Inga, no mistakes. Helt ärligt, även fast jag har spelat GTA 10 timmar per dag. Så det, jag har jättesvårt att ha på kontroll på senaste. Jag vet inte, jag ändå körs ju så här. Första typ 300 levlarna jag körde GTA var ju på Xbox 360, liksom Xbox One. Så att säga, jag borde ju kunna aima bättre än vad jag gör. Ja, jag har ingen ursäkt, alltså. Det, there's no excuse. Okej, vi letar efter en cowboyhatt. Let's do it. Vi har en bullpup shotgun. Det är inte den bästa kanske. Kan vi... Alltså jag vet inte, det funkar mycket skott. 14 har vi per mag alltså. Kan vi... Let me in. Kom igen. Snälla. Okej, okay, det blir bra. Alltså det är det största problemet med K.O. Preco prepsen. Är att Pavel snackar så mycket och det går inte att få bort det. Och så här, det är ingen fara, men alltså så här. När jag kommer ihåg det, när jag senast körde K.O. Prepsen, då hade jag så här radion och GTA på. Och det gick typ inte, för jag kunde liksom inte... Jag kunde liksom inte höra någonting av radion. För så här, Pavel bara snackade över och igenom allt. Det var katastrof alltså. Okej, vi får... Alltså det här märker man att vi är level... Att vi är level 40. Han skrämde skiten om helt ärligt. Jag har riktigt verkligen... Här märker man att vi är level 40 för att... Vi har mindre HP. Ja, man har sämre vapen. Typ så här, vi har ingen auto-shotgun. Jag vet inte den. Assault-shotgun som är den här A12. Den är helt sjuk alltså. Den kan bara blasta ut 45 000 skott på en sekund liksom. Kan vi...
En bionarker ska runt. Visst, vi ska runt hörnet här. Okej, okay, kan vi. Här. Där var han, eller hur? Visst där? Oj, ja, gud, jag såg mig själv i spegeln. Oj, vad rädd jag blev. Okej, okay, nice. Search ahead of security for the safe code. Are we good to go? Okej, okay, tjena, tjena. Låtsas med inget, låtsas med inget. Tjena, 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 tjena. Oj, oj, okej. Search, search. Gutt, alldeles gutt. Okej. Okay. Gud, ser du hon skakar? My god, förlåt alltså. Okej, okay, vi har collected the safe code. Very good, very nice. Okej, okay, nej. Your person, alltså panik. Jag skulle precis säga att min bil har blivit snodd igen. Han Brox där borta längst till vänster och kört iväg min bil. Så jag skulle precis hämta tillbaka den och så sprängdes den. Jag tror vi behöver göra så här. Alltså, jag brukar vara en chill dude i GTA. Jag brukar alltid låta ha, vet du, sätta på passengers. Men jag brukar alltid låta folk ha access till bilen. Alltså så här, se att du ser en fet bil på gatan. Då är det nice att kunna så här åka runt igen liksom. Ja, jag kan inte vara det längre. Alltså, det är så jobbigt att man ser sin bil på andra sidan stan liksom. Är det illa, det är riktigt illa. Hallå, medan vi håller på bra med polisen här, vi ska göra en grej. Och vi måste passa på att göra den nu innan det är alldeles för sent. Men den här månaden är det ju, det är GTA Plus. Och vi är inne på fel hemsida. Men det är ju GTA Plus alltså. Och det är, man får så här, man får ju grejer varje månad. Typ så här, vi fick Grotto Briosa som vi har... som vi har ropat in och fixat. Och nu så kan man få en agency den här månaden. Okej. Okay. Vi blir utvikade därifrån. Så att det är den här, Rockford Hills. Det är en agency vi kan få helt gratis istället för att betala 2,4. Och så här, GTA Plus för mig är... det är ingenting jag så här kan rekommendera. Det kostar väl 60 spänn i månaden och... jag vet inte, jag kan inte riktigt rekommendera det. Men så här, ifall man är ny på spelet, det är bättre än, alltså så här, det är bättre än att köpa shark cards typ. Och så här, jag tänker att vi kör ett litet tag till liksom när vi kör med Fredda. Så att vi har nästa månad som börjar nu på torsdag, vilket är dagens senare video. Så att vi får se vad för bonusar är då. Den här månaden har i alla fall varit när Grotto Briosa, den som vi åker runt i just nu som Sneaks skjutsar runt oss i. Och vad heter det? En agency, vilket är asnice. Så att vi... jag vet inte varför... ska vi köra den här lite ljust? Nej, det kostar 100 000. Okej, nej, då skippar det. Vi lägger inte några onödiga pengar på det. Armory vill vi ha gärna, men det är jättedyrt. Det kostar så mycket som 700 000, så vi skippar det. Accommodation, så vi kan sova jättegärna, men det kostar 300 000. Vehicle Workshop kostar 800 000. Ah, gud, vad händer för att inte ha den? Har vi inget garage då, eller har vi... jag vet inte, 800 000, så vi avvaktar, men det... nej... bro. Precis när jag var klar. Vi avvaktar med workshop då. Okej, jag ställer mig här så att jag är safe. Okej, bye. Låt oss hämta ämnen. Helt gratis. Very good, very nice. Vi får ta och kolla in det där. Visit your agency. Ej, vad nice alltså. Vi får ta och kolla in det där mer sen när vi har... det är första gången jag går på den här bron tror jag. Alltså. Helt ärligt, GTA alla typ 10 år varit ute. Vi får kolla in agency sen när vi har köttat lite med heist. Låt oss dra till Kostatka nu och fixa absolut sista preppen innan det är... innan det... ah, jag ser något rött som lyser! Oh no. Oh no. Jag vill bara att vi inte pratar om det här. Jag är på väg till Kosatka-preppen. Jag vet inte vad Sneaks tänker just nu, alltså. Ja... oh, han hoppade ut. Jag vet inte vad jag ska... Idén var god. Han lyckades ändå få loss den. Alltså det där är cred. Vi tar lite bil istället. Vi har sista biten till Meriwether Test Site vi ska till alltså. Perfekt. Perfekt. Okej, okay, här har vi det. This must be the spot. Okej. Okay. Låt oss se alltså. Oj, min gubbe bara siktade den rakt. Okej, okay, första dudesen borta. Kan vi... har jag auto-aim från den här då? Oj, vad fuskigt helt ärligt. Search, oj. Okej, okay, hallå, det här går ju mycket bättre än förväntat. Hur gör vi med helikoptern då? Har vi auto-aim på helikoptern också? Det här går ju jättebra. Nej, jag kan inte skjuta dem. Åh, bro, jag kommer där. Jag kan inte skjuta dem. Jag nådde inte helikoptern. Nej, vi båda dog. Ah, oh, rest in peace. Vart spanar du då någonstans då? Är det... jaha, okej, okay, men skönt. Kan vi... hello? Kan vi... har vi en maskinpistol? Ska vi bara skjuta ner... sikta dig på akten istället, eller vad gör vi? Jag når... alltså, åh... det här är så jobbigt om jag inte når. Alltså, det är så... det, alltså, det kryper i min kropp. Alltså, jag når riktigt. Jag kan inte... jag är liksom så här... jag är så försvarslös. Det är så här, det är 2022. Jag bara når inte.
liksom, jag vet inte, det kryper hela min kropp just nu. Jag får total, jag får panik. Kan vi, jag vet inte vad jag ska göra. Förutom att köra lite längre bort då, men jag får panik. Det här alltså, är det någonting jag vill se i GTA 6 så att man kan nå helikoptern om man ska skjuta ner som skjuter på en. Alltså om inte jag når dem, då ska inte de nå mig liksom. Det är någon, det får ju vara någon rättvisa ni vet. Är en på väg ner eller? Alltså jag kämpar för Kungafosland där. Jag vet inte vart sneak så här. Jag hoppas att den är på väg ingång. Det hade varit dröm att bara få ner den. Ska vi kasta en granat eller? Alltså känns som att han är så låg liksom. Aj, jag kommer direkt dö igen alltså. Det här är mardröm. Ja, alltså jag skjuter för Kung och Fosland där. Det går inget bra. Jag tror Sneaks kastar granater, men jag tror inte. Ja, jag tror det är svårare. Okej, perfekt. Search underwater for the submarine. Alltså det är jobbigt att vara level 40 i GTA, jag lovar det. Det är inte så, det är verkligen, allting är bara svårare liksom. Det är helt klart, allting är så mycket svårare. Okej, låt oss, varför kan vi inte, så. Okej, här har vi ubåten. Nej, vad coolt är det. Åh, kolla, nu åker runt en lite sån här. Jaha. Okej, smart. Taktik. Om man inte hade varit level 40 hade man kunnat göra det också. Hade varit något. Åh, vi höll på att drunkna. Legit. Nej. Alltså, vi höll på att drunkna. Oh my god. Alltså, jag säger det. Det är skitsvårt att vara level 40. Åh, nej. Stig, ska vi... Vi behöver ha vår broder som backar oss här. Han är på G, alltså. Åh, nej. Är vi... Oh, no. Vart har vi... Aj, jag är totalt. Oh, my brother. Är inte den här kocken här nere någonstans? Är inte han som är skitläskig? Oj, vänta, det var någon grupp som sköt oss ryggen här. Jag tror det är kocken som är... legit livsfarlig. Visst är det så, alltså? Okej, kan vi snacka upp oss här innan vi går på kockattack, alltså? Okej, vart har vi? Här vid gymmet. Okej, jag ser någon röd grej på kartan. Är det där kock, eller? Är det där... Åh, oh, där är han! Alltså, han är skitläskig! Han är så läskig! Han bara står där med... Ah, nej, jag laddar! Står med kniven och stug, alltså. Okej, är vi... Kom igen, Sono Jabber. Där de grabbar nere. Ah, sorry! En rätt i lille tån, alltså. Ah, nej. Vad har han så sköt mig? Bro! Jag är död. Ah! Oh. Okej, collect Sono Jabber och sen så tar vi den här tillbaks till Kosatkan. Sen är det heistdags, alltså. Jag är så taggad. Oj, lite taggat slag. Kan vi... Åh, oh, perfekt. Det ska bli fett kul med heist. Jag är så taggad verkligen. Bara påpeka det jag snackade om innan med att jag inte riktigt haft tid att spela en GTA-video. För att så här, som sagt, jag är beredd på att det tar typ 3 timmar att spela in. Jag skulle nu... Så nu bara lämna tillbaka grejerna så vi kan starta heisten, ni vet. Så kommer jag fram hit så bara... Åh, oh, varför kan jag inte gå in i min ubåt för? Jag inser, den är ju upp och ner. Här är vår... Här är vår ubob. Ser det ut som vi kommer in i det där, eller? Nej. Alltså, jag älskar GTA, men man behöver tålamod och tid när man spelar spelet. Alltså, my god, det är... Return Kosatka to storage currently unavailable. Alltså, jag vet inte... Jag vet inte. Vad gör man då? Det är, alltså, det här spelet, det är... Det här är en ny nivå av psykos och det här, liksom. Det är en ny nivå av psykos, alltså. Vems båt är det här då? Kan jag lämna mina grejer här? Nej, det kan jag inte. Okej, okay. All right. Vi har access granted. Mandatory preps complete. Det är dags för final, alltså. Åh, gud, okej. Är vi redo, eller? Ja, jag hoppas det. Planen då är att inte bli upptäckta, basically. Förhoppningsvis... Infiltration point. Oh, vi har inte tagit drainage tunnel. Den ligger där nere vid compound. Okej, okay. Ja, vi får kolla hur vi gör då. West Beach. Hur... Okej, okay, vi får se. Vi får bli North Dock. Jag vet inte om vi kan köra ubåten bort eller hur vi gör då. Jag är Main Gate. Åh, nej. Åh, skit. Vi kanske behöver... Jag vet inte. Vi behöver skopa mer, tror jag. Alltså. Escape point. Ja, det här kvittar ju alltså. För vi vill ju komma in via docks. Så att vi kan bryta oss in med den här lilla tjingsjongen. Alltså. För nu kommer vi... Alltså, vad ska vi göra nu, liksom? Okej. Okay. Vi... be för mig. Vi kommer in med ubåten här. Alltså, allting kommer vara bra så länge... vi är utanför ubåten. Okej, okay, ifall vi kan... Det är ju skitlångt att simma till andra sidan kartan, alltså. För vi ska... Vi ska hit, alltså.
Det ska ja, vi får nog simma alltså. Jag vet inte hur lång tid det kommer ta. 1:07 är min inspelning på nu. Vi får se när vi kommit bort lite alltså. Alltså jag är ju redo här att gråta. Jag försöker ta mig upp för berg. Alltså jag vet inte, jag kan inte simma hela vägen. Så jag försöker ta mig upp för någon berg här. Alltså jag håller på att få en psykos. Det här... problemet är att vi har inte skopat drainage tunnel. Då hade vi kunnat gå in där, allt har varit frid och fröjd. Nu vet jag inte vad som händer. Kan vi... Nej, jag kan inte ens göra hemliga taktiken och använda insomning för att gå upp. Jag får ju bara simma vidare alltså. Ja, jag kommer inte upp här. Det är för brant här i sista hoppet. Om jag kan... Kan vi... Nej, det är bara simma då. Hopp! Jag har alltså simmat över hela stället och jag kom precis på att jag vet inte hur vi kommer komma in här. Nej, det kommer vi inte. Oh my god. Vad gör man då? För vi oh my god, det är inte så. Det här är katastrof. Alltså jag tänkte inte på det med heisten för man är så van på att ha kört den 1000 gånger, men när vi kör på en ny gubbe, vi är ju inte infiltration point här nere och vi gör inga plasma cutters. Kommer vi ens upp då? Åh nej. Åh, det här går så sämst. Nej, vi kommer inte in för vi har ingen plasma cutters. Vi kan inte borra oss in här. Vi har ingen infiltration point här inne så vi kommer inte in här. Jag tror inte vi kommer runt ön heller. Jag tror vi måste gå tillbaka och ta North Dock som är vart då här borta. Jag tror det är att vi måste gå upp här borta och sen köra bil ner och sen genom Main Gate. Problemet med det är att vi kommer ju... Jag vet inte. När vi går genom Main Gate, vi kommer ju bli upptäckta ju. Vi kan inte bli upptäckta. Vi är level 40. Vi kommer tokdö om vi blir upptäckta. Vi måste göra det här sneaky. Men problemet här är att vi kommer inte... Nej. Jag kommer inte in här alltså. Kan man... det här är katastrof. Det här är katastrof. Vi kommer inte in här. Jag kommer inte kunna klättra upp här någonstans annars. Alltså det går inte att komma upp här någonstans. Det är liksom så här... Vår alternativ nu är att simma tillbaks bort hit. Eller bort hit alltså. Okej, vi är inne i kompanden nu höll jag på att säga. Ja, men vi är inne här i docks. Jag simmade runt hela ön. Det gick rätt snabbt när vi hade simdojor. Alltså, vi har jättestora dyg så att det gick snabbt. Nu är bara frågan hur vi... Här är vi en bil. Tror ni vi vågar panga någon av de här eller? Vågar man det? Alltså jag har ju, som ni märker, jag har inte kört KO Perico Heisen nog alltså. Jag behöver verkligen bli bättre på dem. Så att alla tips från er, alltså kom jättegärna med dem. Okej, men här blir frågan hur vi gör nu. För vi behöver... Vi behöver ta oss bort dit, men kommer vi spränga oss igenom dörren eller? I så fall är vi tokkörda. Jag ska kolla för att det finns någon sidodörr vi kan klättra över någonting så vi kan komma lite sneaky. För alltså om vi ska spränga oss in och vi kommer bli upptäckta direkt, alltså så här, då finns ingen chans. För vi har ju inte försvagat KO-vakterna heller, så att de kommer mycket body armor som helst och allting. Jag kommer ihåg första gången vi körde KO-heisen, då var det som problemet. Vi blev upptäckta och det var katastrof. Jag har aldrig varit med om så svårt i mitt liv. Jag tror jag dog typ 500 gånger alltså. Så att om vi blir upptäckta på en level 40 gubbe, då har vi ingen chans. Alltså då har vi ingen chans liksom. Hur ska vi ta oss förbi här då? Här är de. After this the compound. Okej, så att här uppe är compounden. Så att här är main gate. Här kommer vi inte förbi. Har vi något ställe framme då? Här finns någonting här. Jag vet inte. Jag för mig att det finns... Jag vet inte hur... Nej, allt är låst här alltså. My god, och här kommer vi nog inte runt. Eller? Nej. Här är tokkört alltså. Vi ska vi skjuta oss förbi här dock. Så vi kollar, där har vi en kamera och där har vi en vakt. Visst kan vi ta oss förbi det här då? Vi går där. Det här går. Och sen är två vakter borta. Vi klarar det. Okej. Okay. Ta det lugnt. Vi ska bli bra på KO Heisen. Vi ska bli proffs alltså. Okej. Okay. You picked up a copy of the codes? Okay. Access to compound. Perfekt. Ingen hörde oss. Okej. Okay. Har vi... Okej. Okay. En dude där borta. Okej. Kolla. Här har vi en grej på sidan. Perfekt. Vi har en keycode på sidan. Ska vi använda den då? Jag vet inte om vi vågar skjuta honom där. Jag tror det kanske är bättre för att låta honom... Åh nej. Det kommer en bil där. Kommer den upptäcka där? Oh my god. Vi kanske måste lägga ett koll. Åh nej. Nej. Det kändes som det gick bra. Nu går allt skit. Åh, vi har vakt här framme. Alltså jag vet inte hur man gör det här. Alltså jag kan liksom sneakvägen när man kör infiltration point med... Så. Alltså jag kan den andra sneakvägen från drainage tunnel. Det är den jag kan liksom. Så jag vet inte varför scopade vi inte ut det? Vad dum jag är. Okej, vi testar den här då. Och det kommer någon bakom oss. Ta oss in. Side gate confirmed. Okej. Okay. Släpp in mig bro. Hur funkar det då?
Sneaky beaky like, oh my god, what the friend? Vad är det för obehagligt? Error. Va? Vadå error? Va? Okej. Okay. All right. Jag blev, I don't know bro, jag blev lite annoyed där alltså. Varför springer vi så där för? Vad sjuka vi ser ut. Okej, okay, okej. Okay. Jag vet inte hur vi gör nu. Vart är vi någonstans på? Okej. Okej. Jag vet inte hur vi, vart är vi någonstans på kartan nu? Är vi här? Jag tror jag vet vart vi är. Okej, okay. Vart har vi, vi har kamera här, vart är den någonstans? Där uppe, där uppe. Okej. Okay. Har vi, och sen är det hit, eller hur? Akta oss för duden där, där är två dudes. Låt dem vara, låt dem vara. Alltså mina vänner, vi ska göra det. Go to the underground vault. Okej, okay, vi ska göra det. Okej. Okay. Visar de här två man skjuter sen. Perfekt, perfekt. Spring fram. Ta lugnt, ta lugnt, ta lugnt. Andas, glöm inte bort att andas, glöm inte bort att andas. Och sen vänster, eller hur? Visst du upp här, visst du upp här. Okej, okay, ta lugnt, ta lugnt. Eller? Nej, det är inte. Jo. Nej. Nu blir jag osäker. Jag tror inte det. Jag tror vi kör hitåt. Oj, det är någon som kommer bakifrån oss, va? Eller? Jag tror hitåt nu. Jag tror hitåt. Har vi, har vi någon där? Ska vi skjuta honom eller? Nej. Och sen upp här. Och sen springer vi här, eller hur? Okej, okay, ta lugnt, ta lugnt. Andas. Och sen här. Okej, okay, okej. Okay. Chilla, chilla. Vi ska klara, vi ska klara. Okej, okay, ta lugnt. Och sen här. Han behöver döda, han behöver döda. Kan vi skjuta? Jag tror inte vi kan skjuta någon där. Jag tror inte vi kan skjuta någon där. Så. Har vi, okej. Okay. Och sen är det, visst är det här, alltså mina vänner, jag har full fokus nu. Sen här, just det, sen måste vi skjuta en grabb som kommer. Vi måste skjuta en grabb som kommer, han kommer springandes. Han kommer springandes, 3, 2. Nej. Oh my god, jag tog det samsta, vart var han? Va? Nej. Nej, varför blev upptäckta? Varför att han skrek? Eller? Ja, de upptäckte oss. Okej, okay. Det är bara, jag tror det bara dör då. För jag tror att jag inte sköt honom i huvudet. Jag tror det är som är problemet. Att hade skjutit honom i skallen hade gått bra. Hello! Okej. <Okay. laughs> Det där gick snabbt. Ska bli bra på det här nu. Nu ska ju speedrunna det här. Okej, okay, kolla. Det här går ju bra alltså. Det är bara, man behöver bara ha lite pondus alltså. Man behöver inte vara så rädd. Jag är ju skiträdd när jag kör, det är det som är problemet. Okej, kolla nu, ser ni vilket pondus jag har eller? Ser ni hur, när jag glömt bort vart vi ska, hit ska vi. Ser ni vilken speed eller? Har ni sett sån här speed förut? Kolla, look at the speed. Finns det ingenting så, alltså kolla, jag kommer bli bra på det. Så kommer snubben här framme. Och sen, okej, chilla så här då. Aha. Kolla, inga konstigheter bro, inga konstigheter. Det tog vadå, 10 sekunder. You picked up the gate. Men varför? Vart är, hur problem är det här då? Nej, det är problem. Vi behöver restarta. Vem är de upptäcker? Vart är det? Är det någon de upptäcker eller vart är det? Jag tror det är kanske en här snubben de upptäcker. Ska vi döda någon som, jag vet inte faktiskt. Så. Okej. Nu klarar vi oss. Jag hoppas ingen hör. Jag tror vi har dödat alla vi ska behöva döda. Låt oss se. Ta oss upp här. Har vi någon tavla förresten? Yes, det har vi. Perfekt. Okej. Okay. Jag trodde det var larm så gick jag fick lite panik. Okej. Okay. Cut right. Kutta ner här. Plocka på oss allting. Och alltså, jag vet inte. Jag vill bara ta mig bort från den ön så snabbt som möjligt. Vi får se om vi går och tar några extra secondary objectives och grejer kanske vi gör. Men jag, alltså, jag behöver bli bra på den här heisten. Vi behöver, vi ska ju tjäna feta pengar på den. Så att Vi behöver bara lära oss alltså. Vi behöver bara lära oss. Okej, okay, plocka här. Och grejen är så här, vi har kört heist några gånger för, men du har alltid kört med så här med människor som har så här backat mig till 1000%. Så att det har varit svårt på det sättet, för man har ju bara så här hakat på som någon annan som har gjort allting. Nu är vi liksom ensamma och man får göra allt. Hur var det med den här? 1, 2, 3. Perfekt. Clone match. Okej, okay, vi kommer igenom här. Ta oss ner alltså. Günther left. Ja, inte Günther. Okej. Okay. Vad var det för någonting vi har att såga? Steal the Madrazo files. Okej, okay, så det är ingen Pink Panther här inte alltså. Plant explosives. Okej, okay, let's do it.
Detonate explosives. Okej. Okay. Bara bing, bara boom. Steel Madrazo files. 1270... Vänta, va? Ursäkta, varför gick larmet? Vad var det? 1273-09, va? Varför gick larmet, bro? Var det för bomberna? Error? Nej, var det inte det? 1273-03. Åh, oh, nej. Åh, oh, skit. 1273. Skit, alltså. 03. Okej, okay, så att, vad var det för att vi hade demolition chargers? Vi hade behövt vadå, en andra plasma cutter eller vad man ska ha? Okej, okay, ta oss härifrån. Alltså vi får... perfekt. All armor borta redan. Har vi ens... Nej, det har vi inte. För vi ska inte bli upptäckta. Vad händer då? Vi är superupptäckta. Vi kan inte... Måste vi hacka oss ut härifrån? Oh my... Vi kommer aldrig klara det, va? Vi kommer aldrig klara det här. Oh my god. Det här är ju katastrof, brorsan. En. Två. Reinforcements incoming. Varför då? Varför då? Varför då? Alltså jag vet inte hur vi tar oss ut härifrån detta. Simma. Simma. Vi behöver bara ta oss i vattnet. Och sen så simma. Vi kommer bli kommer vi bli sönderskjutna av helikoptern. Inventory. Snacks. Nej men åh. Jag står ju så här saker. Gå ut i first person, bro. Okej, okay, är det vi... Unlock the door. Ja, men vi har ju grejer och sånt. Okej, okay, vi får se vad som händer. Vi får se vad som händer. Oh my god. Oh my god. Skojar du? Skojar du? Kolla mitt HP. Direkt. Nej, vi kommer aldrig klara det. De är body. Men varför blev vi upptäckta? Var det för att vi hade demolition chargers, eller? Kommer någon här? Alltså, kolla. För de är så mycket HP. Och vi har en juggernaut som kommer. Jag vet inte vad vi ska göra. Jag vet inte. Jag har legit ingen aning. Det här är katastrof, brorsan. Kan vi... Alltså, vi kan knappt döda dem. Oh my god. Oh my god. Jag står där och campar lite. Alltså, jag försöker få in så många hit jag kan, som möjligt som kan komma hit. Så att jag bara kan kötta med en efter en. För visst larmet... Jag tror larmet gick till en sprängd explosives, vilket jag fattar. För annars brukar vi skära med lite sån här grej. Men vi sprängde det. Jag vet inte. Jag tog ju alla preps. Jag vet inte. Jag valde ju inte... Vi hade inte plasma cutter vi kunde välja. Är någon som vet varför vi inte kunde göra det för? Vi var ju tvungna att köra demolition charges. Jag är lite osäker på varför faktiskt. Där. Kommer en till. Jag vet inte om man kan rensa alla så här på så här sättet. I så fall är det perfekt. För sen när vi kommer ut så kan vi bara springa och hämta en bike, hoppa på den och köra. Jag vet inte för vi kommer bli sönderköttade när vi simmar härifrån. Det får vi se, men det här kan vara ett sätt vi gör det på. Kolla hur många som ligger där. Oh my god. Okej, okay, spring ut nu. Oh my god, nej, jag tror det spanar hela tiden. Så jag tror det är oändligt med folk som kommer för att vara ärlig. Okej, vi behöver ut här till höger. Vi har en grabb precis uppe till höger. Okej, där. Och sen ut här. Där. Så. Och sen. Har någon där borta? Åh, nej. Bakom oss. Ah, skit. Okej, spring. Spring. Ja, väl den. Okej, ta oss ut. Eller blir man alltid upptäckt? Nej, det brukar man inte bli, va? Visst blir man inte alltid upptäckt? Jag tror det var för explosives sen. Eller jag för mig ändå att man brukar bli upptäckt när man springer. Eller bara jag? Okej, jag vet inte. Jag får se. Vi har kommit så här långt. Vi får se hur det ser ut utanför. Jag vet inte om det kommer 150 personer vänta på oss. Eller hur det är. Be för mig. Spring till bikerna framme. Okej. Do not die on the easy part. Lättare sagt än utborsan. Vart har vi... Ah, skit. Vart är det? Vart är det, brorsan? Okej, vi är där. Inventory, snacks. Check upp. Okej, ta bike. Okej, escape Kira Perico, bro. Vi ska göra det här. Alltså, mina vänner. Level 40 hero, let's do it, alltså. Okej. Escape Kira Perico. Mr. Rubio vet absolut att någonting är knas, alltså. Han vet spikat att något är knas. Men vi har 1,4 mille med oss. Och jag vill bara... Klicka det! Ah! Okej, ut. Simma ner. Nej, brorsan. Vad gör du? Ja, you need to be careful. Vi får bara simma så här. Low and slow, brorsan. Low and slow, alltså. Åh, nej. Det skottas. Jag vet inte om det där är jätteproblem, alltså. Att det skottas. Kan det döda oss, eller? Jag kommer inte ihåg. Jag vet inte. Jag tror inte jag blivit upptäckt på det här sättet förut.
Simma bara, fortsätt bara simma, fortsätt bara simma alltså. Be för mig mina vänner, be för mig. Jag vet inte då, jag vet inte då. Alltså det här är skitjobbigt. Okej, ni behöver hjälpa mig. Vad gjorde jag? Klarar vi det? Okej, vad gjorde jag för fel? Första felet som jag, saker som jag inte behöver förbättra på. Vi behöver ha Kosatka och Infiltration Point som är Drainage Tunnel. Så vi behöver skopa Drainage Tunnel. Vi behöver skaffa Plasma Cutter så att vi kan såga oss in i Drainage Tunnel. Vi behöver skaffa saker så att vi inte behöver spränga oss in. Och så behöver vi ta mer loot när vi är på ön innan vi flyr. Så behöver vi gå och hämta och fylla väskan. Droppa jättegärna för några fler tips alltså. Är nyfiken på hur mycket pengar jag fick? Actual take, 1,3. 100% cut of take. Elite challenge. Låt oss inte snacka om det. Vi kommer ju köra 1,3. Fick vi så mycket? Det där är faktiskt jättebra för vår första heist. Hon är väl 40. Det där känns super, helt ärligt. Alltså 1,3 och vi kan improva så mycket bättre. Vi kommer kunna köra på hard nu när vi har klarat det. Vi kommer kunna ta bättre saker med Drowser Files. Ja, det känns bra alltså. 1,3 mille mina vänner. Very good, very nice. Det där är magiskt alltså. Det där är magiskt. Okej, så att nu har vi har kört av vår första heist. Vi kan börja köra mer heister. Vi har dragit in nästan 1,5 miljoner idag. Och vi har lärt oss mycket. Känner jag ändå. Det känns bra, helt ärligt. Det känns bra. Det var mycket panik där. Alltså vissa gånger var total panik. Mycket fel vi har gjort. Men alltså vi har oh my god. Kolla hur mycket pengar vi har. Kolla, deposit här. Langa in 860 000 på bankkontot. Alltså, vi har ju 3,5 miljoner. 3,3 ligger på. Vad ska vi köpa för något då? Ska vi köpa Weaponless Ignis? Ska vi köpa en Sparrow? Ska vi köpa fet bil? Ska vi köpa en ny bil? Ska vi köpa MK2? Droppa lite förslag och önskemål med varandra. Det hade varit fett nice. Tills nästa gång dock. Ta hand om er. Ha en fett fin dag, kväll när ni än kollar. Och tagga till, för nu har vi massa GTA tillbaka. Alltså vi kommer köta GTA massa nu. Så att det är... It's time for more GTA. Det är fett taggad. Tills nästa gång. Ha det fett bra. Syns och hörs, hörni. Tja.